Girls Just Wanna Have Fun med Cyndi Lauper. Åh, vad jag älskade att dansa till den. Jag kommer ihåg när mamma tog fram filmkameran och pappa fick introducera mig som Malin Marushka, världens största prima ballerina. Jag var 5 år och klädde en rosa ballerinadräkt och struttade runt vardagsrummet som en drogad groda till Tchaikovskis Swan Lake. Jag tror att mina föräldrar insåg redan då att det aldrig skulle bli någon dansare av mig. Så de skrev in mig på konståkning. Det var jag lite bättre på. Jag tävlade runt hela Kanada och vann rätt så många priser. Och sen blev till och med instruktör. Konståkningen blev min stora kärlek i flera år. Speciellt eftersom min allra största kärlek, nämligen pappa, flyttade tillbaka till Sverige. Jag var nu 6 år gammal. Och fast jag tror att jag förträngt det mesta om skilsmässan, så kommer jag så väl ihåg den sommaren då mina föräldrar berättade nyheten. Vi var i Sverige på vårt årliga sommarbesök och satt i en lånad bil. Jag och mamma var ensamma och hon tittade försiktigt på mig och frågade lite lätt hur jag skulle känna mig om pappa stannade kvar i Sverige och inte bodde med oss längre. Ja, jag kände hur tårarna började välla fram i ögonen på mig och hur hjärtat bara brast. Här satt hon och frågade om jag inte skulle bry mig om Mange, världens bästa pappa, inte kunde vara min pappa längre. För det var ju precis det jag trodde det innebar. Att jag skulle vara tvungen att byta ut honom för en annan främmande man. Men så var det ju inte. Mange fick fortfarande vara min pappa, fast båda föräldrarna hittade kärlek igen och jag blev stora syster inom 3 år. Michaela kom först, sen var det Marcus och sist lilla Jennifer. Ja, vilken stor familj vi hade nu blivit. Det var Sister Sledge med We Are Family som jag och mina systrar sjöng till pappa på hans 50-årsfest. Varje sommar, jul och sportlov åkte jag hem till Sverige för att vara med pappa och familjen. Och när jag var i Kanada så ringde pappa varje söndag för att kolla läget och höra hur jag mådde. Allt som allt så blev det en fjärdedel av varje år som jag spenderade i mitt hemland. Svenska somrar är bland det bästa jag vet. Och det beror nog på alla roliga minnen jag har. Jag gick på KSS seglarläger i 5 år. Det var en underbar upplevelse att segla runt i Stockholms vackra skärgård. Och också ett bra sätt att träffa lite nya kompisar. En av de åren var till och med prins Carl Philip med. Och jag kan lugnt säga att jag var mycket förtjust i honom. Men alldeles för blyg att gå fram och prata. Vem vet, kunde kanske bli prinsessa istället för Hollywood-skådis som jag bara vågat gå fram. Sen var det farmors födelsedag den 9 augusti som vi firar och fortfarande firar med stor kräftskiva på hennes landställe i Ösmo, 1 timme utanför Stockholm. Jag och farmor har en gemensam kärlek för svenska kräftor och kantareller. Vi brukade gå in i skogen och leta efter denna speciella svamp och jag kommer ihåg en gång då vi stannade för att titta på ett rådjur som stod några meter bort. Ja, det var så spännande att jag glömde titta var jag stod. Och inom några minuter kände jag hur mitt ena ben började klia fruktansvärt mycket. Så när jag väl kikade ner såg jag att jag stod mitt i en tissmyrstack. Det var ingen höjdare. Men var värt det när man väl fick smaka på farmors underbara kantarellsås.